God morgon, gravid vecka för vecka. Idag är det vecka, vad tänker jag nu, 33. Så 7 veckor kvar. Vi har hunnit med 2 coronafall, dubbelisolering och ja, inte jätteroliga saker. Men i övrigt har vi mått bra. Och förhoppningsvis så mår bebisen bra. Så jag ska till barnmorskan nu och se. Så allt är i sin ordning. Jag tänkte ni ska få följa med på det. Men först måste jag lämna den här lilla huliganen på förskolan. Kanske blir det Linus som lämnar och jag... Jag ska iväg och träna också. Så det ska jag hinna med innan det är dags. Är pappa redo? Är du redo? Jag är redo för pappa! Kan du hjälpa mig? Jag kan lämna ner hela dagen. Så då? Jag lämnar ner hela dagen. Kan du hej då. Hej då. Lycka till med Aron. Vad glömde ni för någonting? Puss. Vad glömde ni för något? Puss, puss, mamma. Puss, puss. Ja. Pussa mamma. Tack. I alla fall, väldigt fint väder ute idag. Tråkigt att jag är så sen att jag var tvungen att ta bilen. Men fint väder i alla fall. Speciellt när man har varit isolerad så uppskattar man det lite extra. Jag ska berätta snart varför. Men först tänkte vi ska träna lite. Och det här är faktiskt en av mina första pass på drygt 3 veckor. Riktiga pass. För veckan innan vi blev sjuk, eller Linus, då hade jag en riktig skitvecka. Tänkte så här, men då tar jag igen det där. Då tar jag igen träningen nästa vecka då. Och så blev han sjuk. Och sen när den veckan hade gått, tänkte jag så här. Nej, men då är det nya tag. Det är ny vecka, nya lalalala. Och sen så gjorde jag ett extra test bara för att vara säker. För att testet ni såg, det var negativt. Så gjorde jag ett extra bara för att, nej, men jag kände mig lite hängig. Och det var positivt. Så det var bara att ladda om för en ny vecka. Hemma, isolerad. Så att 3 veckor av typ, ja, minimalt med träning. Så att, men hittills har det gått ganska bra. Så jag hoppas att dagens pass också går bra. Dagens plan är att jag ska köra lite armar faktiskt. Jag har tränat igenom benen, ryggen och axlarna. Så att det är egentligen bara armarna och brösten som inte har fått någon kärlek. Så att, men det kanske blir lite rygg och så lite armar. Bara för att jag tycker om helheten på just det. Och det jag kände då innan Linus blev sjuk, när jag sa att jag hade en skitvecka, det var att musklerna var som tuggummi. Alltså det var som att jag konstant gick i motvind. Så att allting kändes jättetungt fast det inte var tungt. Och mycket satt i huvudet, för när jag väl tränade med en kompis eller så kunde jag ändå prestera. Men när jag väl körde själv och nästan kände efter lite grann, då var det som att kroppen skrek bara nej, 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 du ska vara hemma och sova, du ska vara hemma och sova. Så att, men jag tycker ändå att de här första passen efter coronasjukdomen har rullat på ganska bra. Jag hade som sagt inga förväntningar med tanke på sjukdom och diverse isolering. Så att jag är bara glad att kroppen svarar, för att man har ju hört många historier om att nej, men jag har inte kommit tillbaka än, jag har fortfarande problem med andningen ett halvår senare, ingen smak och så. Men jag tycker att min kropp svarar ganska bra, trots att jag är gravid också. Så att, och det ska bli kul att se vad min barnmorska säger en gång det här, för hon vet inte om att jag har haft corona. men det löser sig, nu kör vi! Nu är jag färdig. Jag har tyvärr inte kört så mycket armar, men står inte samma, nu måste jag dra. Okej, jag kommer alltså inte ut här. Min mage är vägen. Alltså, hur ska jag göra det här då? Åh, herregud.
Jag får gå ut här borta. Okej, jag har typ riktigt 2 minuter på mig att ta mig genom hissarna. Checka in mig, ta på mig munskydd. Alltså fy. Så, här kommer jag ut. Bra. Spring, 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 spring. Johan och jag fick till och med sitta och vänta en minut, det var väldigt skönt. Så nu ska vi kolla, vad ska vi kolla idag? Blodprov? Nej. Blodsocker? Jag har gjort det en gång redan. Nu skrattar hon åt mig här också. Vi ska kolla de vanliga kontrollerna. Om magen har växt, ja. Om hjärtat slår, mitt blodsocker. Ja, ja. Mitt blodtryck. Jag är superstressad, så jag lär väl ha sju högt blodtryck nu, men det är som det är. Och vi ska såklart fråga så att du har känt bebisen som vanligt. Ja, mm. Och sen så ska jag har ju haft corona också. Och jag vet inte om det har någon betydelse. Om jag har mått bra. Du verkar må bra. Jag verkar må bra, så du är lugnt. Då är det dags för blodtryck då. Vad är det som är vanligt att man ska ha som gravid? Man ska ha 140-90. 140-90. Det säger mig inte jättemycket, men... Så högsta ska vara 190. Och egentligen ska man ha den så här också. Okej. Okay. Det är bra. Så 140-190. Under det. Det var så bra. Ja, det är bra. Vad hade jag då? Jag hade 110. 110 till och med. Vi godkände damer. Det var väl ganska bra. Men det har varit ganska lika alla gånger. Ja, alltså ju mindre fostran är, för det är fortfarande ett foster, även om man kan känna att det är barn, så för definitionen är ett foster i magen. Du får gärna bli med, så ska jag få mappa. Så ju mindre ett foster är, desto mindre hjärtat och desto snabbare slår det. Precis. Så vilket djur tror du är som har den högsta pulsen? Så är det djur? Mm. Oj, myra kanske? Ja, det är faktiskt kolibri, tror jag. Jag reserverar kolibri? Jaha. De blir jävligt snabba också. Ja. De måste ju slå snabbt. Ja. Det var alldeles perfekt. Tack så mycket. Lycka till. Tackar. Det verkar som så... Har coronadelen inte påverkat barnet i alla fall. Eftersom jag har mått på så himla bra ändå. Trots allt. Jag hade liksom minimalt med symptom. Jag hade feberkänsla i kroppen utan feber. Jag var svullen i bihålorna utan att vara snuvig. Och så tappade jag smaken. Så det var typ det. Och ja, så det verkar som att kroppen har återhämtat sig. Och nu ser jag mina fina gymhänder här då. Och nu kollar vi blodsocker. Mm. Och sist jag har varit här så har jag varit här på eftermiddagarna. Kan det påverka? Mm. Så här eftermiddags... Det beror på hur länge sedan du åt och så. Ja. Mm. Kommer stress. Nu har provsvaret kommit på mitt blodsocker. Och vad är det vanliga man ska ligga på? Jag har ingen koll på det heller. Man ska ligga under 9,0. Man ska ligga under 9,0 alltså. Och jag hade 5. Precis. Ja. Senast hade jag 6, men då hade jag ätit innan. Tror jag. Ja, det kan ju variera helt beroende på hur länge sedan vad man har åt, vad man har ätit och så vidare. Ja. Mm. Så det kan bero på massa olika saker. Hemma igen och allt såg bra ut. Vi bokade även in en ny tid. Och den tiden blev samma datum som hon är beräknad. Så det ska bli väldigt intressant att se om jag hinner gå på det där barnmorskemötet eller inte. Vince föddes ju på samma datum som beräknat. Och då var jag förstagångsföderska. Och jag har hört att andragångsföderskor i snitt
inte går över tiden. Så att det blir spännande att se. Ni får jättegärna kommentera nedanför när era, om ni har fler barn, när era barn blev födda, om ni gick över tiden eller om ni födde tidigare. Och om inte ni har fler barn, så vad tror ni att er kommande barn kommer att, när kommer henne att födas? Det blir väldigt, väldigt intressant att läsa. Så kommentera nedanför och så ses vi nästa vecka. Puss och kram på er. Hoppas ni tyckte det var kul. Hejdå!